how my mind works. Starting up the day, looking through my 49 shirts. This works, grab a towel, freshen up. Cup of coffee, take a seat and really start waking up. Hej! Välkommen, Pradip, vlogg nummer 20-någonting. Jag är i den här veckan, jag måste lära mig prata först. Den här veckan är jag i Stockholm. Vad heter det stället? Gustavsberg. Grantomta. Grantomta hallen. Och vi har parkour. För Parkour Friends. Men ja, det är inte så många barn här. Det ser ganska rörigt ut. Ja, jag visar er runt lite grann. Feeling fine. There's nothing you can do or say to fuck up my shine. My head is strong, I'm so high. You know I'm feeling fine. There's nothing you can do or say to fuck up my shine. Get lost up in your mind. Worry about yourself, not only do I not care, so does no one else. See the sun's up high, it's the noon rise. No clouds, there ain't nothing here but blue skies. I just wanna do something different, probably something other than what everyone was visioning. Paradise I'm picturing, six-figure, passing off L's to baby girl and whispering. This is not a dream, but really this shit isn't how it seems. I got a whole separate ego that's making up other themes. All these scenes been buzzing around my head now. Living for the moment though, I'll never put my head down. Been round since when 996 was sublime, made hits, and I've been a kid since. I think I'm doing what I'm supposed to be, chilling with your girl, sipping peach Snapple tea on the beach. Feeling fine, there's nothing you can do or say to fuck up my shine. My head is strong, I'm so high, you know I'm feeling fine. There's nothing you can do or say to fuck up my shine. Där hamnade hans huvud. Ja. Filmmaker is here. Yo! Pradip is the best. Hey, let's go for the summer. Känner ni igen Matar? Matar är där bakom. So here is Matar Gaza from Gaza Parkour Team. And we living in Sweden here at the moment. Tydligen nu så håller vi på att flytta massa saker i en lastbil till ett bad som ligger... Vart ligger? Ditåt! Ser vi. Det kanske ligger ditåt. Nu är det lastbil mot lastbil. Vem vinner? Ingen försöker muta honom med en ramlösa mangosmak. Den som hon skakar. Vi tar och svänger själva stället. Teamwork nummer två! Ah.
Vi har gjort en liten hinderbana. Så de börjar någonstans där uppe i backen. De springer ner här, springer dit, springer runt hela vägen upp bakom det här huset. Så finns det lite hinder där. Och inte runt igen. Så kör de två varv av det här. Sen vid sista varvet så ska de ställa för runt huset, så ska de runt där och hoppa ner i vatten. Om de nu vill det. Det är ganska nice. Yay! Yeah. Intervjua barnet som badade först. Hur det gick. Hur kändes det? Första in. Var det kallt eller? Ja. Kul, bra jobbat här. Det verkar kallt. Det är tur att jag inte kan simma. Ingen sa att det här är tävling. Hon sa nyss första pris till honom. Jag vill också ha första pris. Jag vill ha glass. Yes. Skynder! De är sena för glass. Bu! Så ser jag inte, men... Efter vi har varit och badat, eller jag har inte badat, de har ju badat. Eller någon, några har badat. Så ska vi äta glass. Och som ni vet, jag älskar glass. Jag med! Jag med! Va? Okej. Okay. Jag älskar också! Ja. Hej. Men jag älskar glass mest. För att... Jag älskar också glass. Om glass skulle vara en tjej, jag skulle lyfta mig med henne. Va? Skulle ni göra det? Nej, exakt. Då betyder jag älskar glass. Jag älskar glass mest. Och du också, Anna. Ah, ja, tack så mycket. Vi måste också ta och tacka Grantomta Pizza. De har grill och kebab och hamburgare och massa andra grejer. Som ställer upp och fixar lunch till oss helt enkelt. Så tack till dem. Det var en jättestor burk som stod grisig. Bra träningsmat, säger vi. Hej hej. Dags att plocka undan nu. Harry! Skit, han blev inte rädd. Vi är inte klara än. Vi ska till en annan hall och lasta av allting. Tror jag. Så här ser det ut i hallen. De har byggt skitmycket. Kong. Vad vill du säga? Ah. Jag kan inte köra någonting med trucking gold. Kolla vilken rolig hall de har. Kolla, en trampolin. Två trampoliner. Oj, jag får inte gå in med skor här. Shit. Oh. Och sen tre olika gropar. En, två, tre. Två trampoliner. En jättestor där som de har inte tagit fram än. För vi ska inte använda den. Fett många trampetser där. Vi har några där. Några där. Och jättemånga tjockmattor. Det finns skitmycket här. Bästa hall. Kolla vad jag hittade. En kaka. Jag har inte ätit en kaka på typ ett år nu.
Så det här är min första kaka på ett år. Kaka. Det här är min favoritkaka också. Kolla. Det här är det enda jag har saknat. Men jag är bara fortsätt att köra vad ni vill. Men gud. Yeah. Där, var det här du? Ja. Oh. Absolut. Åh, oh, ja då. Ja, det var nice va? Ja då. Läskigt. Ja. Det var jättenära mig. Skitnära. Exakt. Hörni, vet ni vad? Jag har inte ätit en pizza på ett år. Och det här är första gången jag äter pizza på ett år. För att jag hade ju det här tävlingen med Wilmer om att jag inte skulle äta pizza på ett år och massa andra grejer också. Men det här är den första pizza jag äter efter ett år. Ska vi se hur det smakar. Vad gör du? Jag pratar. Jag pratar med min kamera. Är det gott? Är det gott? Jag gillar inte den. Men det är bara gott ändå. Och min uppgift idag är att försöka lära ut dans till barn. Eller egentligen, jag har försökt att göra det under hela veckan. Dans inspirerat parkourrörelse så att man kan försöka förklara för dem att dans kan användas inom parkour. Och parkour är som dans med hinder. I alla fall för mig, för att jag vet inte riktigt, jag har aldrig tänkt på att försöka vara snabbast eller något sånt där och försöka köra typ hinderbana på tid och grejer, utan jag försöker bara komma på saker som jag inte har gjort förut, förhoppningsvis saker som folk inte har sett förut, för att det är så där som är roligast, att vara kreativ inom parkour. Så vi ska se hur det här går. Fortsätt! Yeah. Här har vi någon som, jag vet inte riktigt vad. Vi kollar bort. Ja, här har vi någon som. Yeah. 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 Här har vi någon som kör lite twerking. Precis som du säger, man kan ju lägga in dansen lite som man vill. Vi gör så här, vi ska testa ett sätt att gå ner till golvet. För det blir jättekonstigt att man gör. Ja. Ja, sen bara, vänta, jag måste bara ta mig ner. Och inte fortsätter man härifrån. Harry! Yeah! Schysst räddning! Parkour friends! I love you! Himbabies! I alla fall, nu är det slut med det här lägret. Jag tänker åka snabbt hem för att jag behöver vara hemma. För min kusin och hennes man är här. Men de håller på att göra någonting där inne. Så vi ska bara kolla på den och sen så avslutar vi den här videon. Kom ihåg att dela min video. Va? Kom ihåg att likea min video, dela min video och subba på min kanal. Om du tycker något vettigt jag håller på med så ses vi efter att du startar igen. Hej då! Jag är bara glad att jag slipper det här av nu igen.